Vi får ett telefonsamtal från vittne som säger att det ska vara någon misstänkt mord. Vem är du? Jona Linna, Rikskrim. Pojken är inte kontaktbar. Hela hans familj är mördad. Mamman, pappan, lilla syster. Han är den enda som är vid liv. Han är den enda som kan ge oss en ledtråd om vem som har gjort det. Det kan finnas ett sätt. Behandling av akut trauma. Erik är bäst på området. Det går inte att nå honom. Hypnos. Du vet att jag inte får. Det är vår enda möjlighet. Fungerar inte som du tror. Man kommer bara åt hans sanning. Hans egna subjektiva minnen. Det finns alltid en risk att jag påverkar. Om du kan höra mig så tryck min hand. Josef, vad händer? Jag tror att det här är ett planerat seriemord. Du kan ha rätt. Det innebär inte att du alltid har rätt. Pappa, har du någon gång hypnotiserat mig? Jag har inte använt hypnos på dig. Jag vill ta en paus. Ta en paus ifrån? Från oss, från dig och mig. Erik, vad är Sverige? Min son är borta! Ingen gör någonting. Polisen gör så gott de kan. Vi kan ju inte bara sitta här. Hade jag inte använt hypnos med den här pojken så hade aldrig det här hänt. Du måste komma ihåg. Hjälp mig. Jag kanske så. Frågade om jag hade någon fiende. Det finns en. Så länge vi inte vet ordningen på saker och ting så får du ju göra som du vill. Måste fortsätta.